Ingen vet vad som väntar. Ingen vet vad som hänt. Dansa och häng med. Sjung med oss mot mannen i rock och fest och färg. I vår Frankenberg. Hejsan allihopa. Välkomna till vloggen idag. Jurgas heter jag. Idag, det är lite sent, jag är lite trött och jag ska jobba imorgon. Jag har jobbat idag. Jag har förutom det så har jag ränt runt på stan och letat efter min telefon. Den verkar inte komma ut ändå, men ja, den är väl på gång. Den skulle ju släppas den här veckan. Måndag är väl kanske lite tidigt för att försöka så att säga. Hitta den! Ja, som sagt, veckans uppdrag ska vi köra igång. Så, vilken är din last? Vad är du beroende av? Vad kan du absolut inte vara utan? Vad är det din last? Vad är du beroende av? Vad är du totalt såld på? Du kan inte vara utan det här. Det här är jobbigt. Det här är riktigt jobbigt. Ta och skicka in till jyrgas@gmail.com. Ta en kort. Ta ett kort. En kort. Ta en korten. Ta en korten på vad du är beroende på. Ta ett kort på vad du är beroende på. Skicka det till mig. jyrgas@gmail.com. Eller tagga mig på Facebook, jyrgas@gmail.com. Tagga mig på Facebook, Jörgen Jyrgas Nilsson. Kan bli vän där också. Glöm inte att gå med i min sida som jag har här nere. Som jag kan klicka på. I alla fall, vad är du beroende av? Vad är din last? Vad är det jobbigaste eller bästa? Ja, det behöver inte vara dåligt. Last behöver inte vara dåligt. Last är ju för sig dåligt. Men man behöver inte vara beroende av något dåligt. Men det är, ja, vad är det för någonting? Plattformen! Och sen bara en liten shoutout liksom. Det börjar med stormsteg närma sig vlogg 200. Vi är liksom på 134 nu. Så snart är det vlogg 200. Och vid förra vlogg 100 så bytte jag ju intro. Och det kommer jag faktiskt göra vid vlogg 200 också. Så jag skickar det här rakt ut i eten, får vi se vad som händer. Gör du någon form av musik? Eller kan du göra musik? Eller någonting sånt. Vill du göra ett intro till mig? Det är inte svårt det här. Det ska vara en MP3-fil som du kan skicka till mig. Den ska vara cirkus. 15 sekunder lång. Cirkus. Och cirkus betyder inte med elefanter och sånt, utan cirka. Så, gör du som sagt musik. Jag behöver inte intro i bilder, utan det är endast musik jag är ute efter. Gör du musik som sagt, 15 sekunder vill jag ha utav dig. Ett bra intro. Skicka det till jyrgas@gmail.com. 15 sekunder kan man få plats i en mail. Som sagt, MP3 är bäst. Det är lättast för alla parter, framförallt för mig. Ja, det var allt jag hade idag. Jag återkommer. Jag är liksom i väntans tider här. Jag känner liksom, egentligen vill jag bara sitta i ett hörn och dunka huvud i väggen liksom. Tills den här jävla telefonen kommer. Oj. Ja, jag väntar. Vad kul det ska bli. Ja, så länge då. Vi ses. I vårt Fraggelberg.